Hej allihop och välkomna tillbaks till Champagne med Henrik. Ett hemmavänligt och trevligt intervjuprogram så här i coronatiden. Vi har ju haft en paus på de här intervjuerna under coronasäsongen. Nu har folk börjat röra lite grann på sig. Vi respekterar alla restriktioner, tar det väldigt försiktigt, tar inte i hand. Men börjar gradvis sätta igång det här programformatet lite trevande under sommaren igen. Sen får vi se om det blir en full säsong till höst. Men idag har jag en jättespännande gäst med mig här i studion som vi ska prata med alldeles strax. Nu blir det champagne med Henrik. Jag sitter här med ingen mindre än Anna-Karin Wyndhamn. Välkommen hit! Tack ska du ha! Jätteroligt att ha dig här. Nu ska vi säga det, vi är här för att prata om en bok som heter Genusdoktrinen som du har skrivit tillsammans med Ivar Arpi. Mm. Och Ivar skulle också ha varit här egentligen. Jag hade tre stolar förberedda. Mm. Men omständigheterna blev sådana att Ivar är alltså hemma och bekämpar sin toxiska maskulinitet genom att ta hand om sina barn. Men det går säkert bra att ställa frågor här i chatten ändå som kommer att nå honom också. Men vi har i alla fall dig här. Jaha. Och vi har även varit ute i parken och sabrerat champagne. Mm, första gången. Det var första gången för dig. Mm. Var det en upplevelse som smakade mer? Gärna. Det gick så lätt. Då tycker jag vi tar och tittar på det. Kan vi rulla champagnen? Hej allihop, det är sommar. Studenterna tutar i bakgrunden och vi är i Kungsparken i Malmö. Och jag har med mig min nyfunna vän Anna-Karin Wyndhamn. Hej, hej. Hej, hej. Vi nickar och helgar coronan. Min fråga till dig nu när vi är här. Du vet vad vi ska göra? Ja, lite spänd är jag. Ja. Har du sabrerat champagne någon gång tidigare? Aldrig. Aldrig. Druckit men inte sabrerat. Så det blir en prövning för mig detta. Ja, och idag kommer vi göra båda sakerna. Både sabrera den och dricka den. Nu, då ska jag ta och ge dig en liten instruktion, tänkte jag. Här har vi Veuve Clicquot, Gula Änkan. Utmärkt champagne för övrigt, tycker jag. Det vi börjar med här för att göra det lätt för dig, det är att du måste ta av hela foliehatten på den här. Mm. Så att den kan du pilla av. För det gör det lättare för sabeln att glida längs flaskan. Här har vi sabeln. Och vad man ska göra nu, det är att om du tar liksom och sticker in tummen i flaskans botten och stagar upp den sådär, med en 45 graders vinkel eller någonting sånt. Ja. Sen så är tricket att du lägger sabeln emot flaskan så att den bara vilar på glaset. Mm. Och sen så med en rörelse, köp, ingen råstyrka, bara flamboyans, så sveper den längs kanten och slår i läppen här uppe. Och då lossnar hela den och då har du sabrerat champagnen. Så när du har hittat den där sömmen då på flaskans baksida där glaset har liksom svetsat ihop, så handlar det om att du lägger den här på, så låter du den glida. Pang! Slår i läppen, tjoff! Och då åker hela av. Och tänk fransman, det här är flamboyans, inte råstyrka. Okay. Inte skånska, franska. Ja, precis. Ja. Precis. Okay. Så att här har du sabeln. Och då ska jag göra så här, madame, nu tar jag min safety distance, så kan du ju vända dig ut över sjön här. Det ser ut som att du aldrig har gjort något annat. Så bra! Superproffsigt. Alltså kolla. Super clean. Det kanske är något jag kan jobba med i framtiden. Anna-Karin, det här gjorde du förbenat bra. Alltså. Nu ska vi ta den här flaskan tillbaka till studion där vi ska ha ett samtal om Anna-Karins och Ivars bok Genusdoktrinen. Och då dricker vi den här. Ja, det blir spännande.
Anna-Karin, det där gick jättebra och vi har den flaskan champagne här. Kolla vilket snyggt snitt det blev. Jag satte den. Det får du känna dig nöjd med, va? Jo, men det är jag faktiskt. Jag hade lite sådär. Jag var lite spänd inför detta moment, det ska jag erkänna. Men nu är jag redo att göra det igen. Igen faktiskt. Ja, vad roligt. Jag hoppas att vi får tillfälle att göra det här igen. Alltså, det är ju så här studenttid här i Malmö. Så att man kunde ju höra hur studenterna for omkring. Det satt ju en kille på en bänk precis intill oss. Han var konstigt cool, för att jag menar, vi kom dit så att han passade ju på att röka en cigarr, såg du inte det? Var det en cigarr han rökte han såg ut som typ en asiatisk utbytesstudent dessutom, som bara stencool, sitter där och pluggar, liksom höjer ett ögonbryn där vi kom, jag i vit kostym och du i den här klänningen liksom, sabrerar en flaska champagne och sticker. Ta fram Saben. Det var väldigt roligt. Nu har jag serverat oss lite champagne, så då skulle jag vilja skåla med dig, Anna-Karin, och formellt öppna det här härliga champagne-samtalet. Ja. Skål! Inte så illa. Mycket fin. Din bakgrund är ju, du är ju doktor i pedagogik vid pedagogiskt arbete vid Göteborgs universitet. Och nu har du skrivit en bok tillsammans med Ivar som heter Genusdoktrinen. Så här ser den ut. Jag har läst den här boken. Jag tyckte att den var mycket intressant och den är också skriven på ett sätt som gör att den är ganska lätt att ta till sig. Jag tyckte att jag hade mycket stor behållning av hur ni har brutit intellektuellt resonerande texter med de här små nästan dagboksliknande utsnitten du har från din tid när du arbetade på nationella sekretariatet för genusforskning. Precis så heter det. Inte genusstyrning. Nej, men man tänker nästan det. Det är roligt att du säger det apropå stilen just. För det var en ambition vi hade och som vi satte tidigt. Men det tog lång tid innan vi fann stilen. Att försöka bryta ner de här ganska komplexa resonemangen utan att tappa djup. Men ändå hitta en abstraktionsnivå som var möjlig att ta till sig även om man inte har sitt dagliga värv på en akademisk institution men blir engagerad av frågorna och kanske vill gripa in och förstå vad handlar det här om egentligen. Så den är medvetet, det är den stilen vi har försökt att hitta så att säga, som du beskrev där. Så det blev jag glad av att höra. Vad kul, för att ni är också personliga i berättelsen. Alltså, du beskriver ju dina egna upplevelser på sekretariatet och Ivar redogör för en del av sina upplevelser som subjekt i den här berättelsen också. Och jag tänkte att vi börjar i den änden med att jag kastar ut min tolkning av liksom kärnan, vad den här frågan handlar om. Skulle man kunna säga att genusdoktrinen egentligen behandlar en konflikt mellan politisk styrning och akademisk frihet på något plan? Jo, absolut. Det är ju den, hur den konflikten tar sig konkreta uttryck som vi försöker skriva fram och visa genom en serie olika exempel, en serie händelser och berättelser om hur det är att arbeta vid ett universitet när jämställdhetsintegreringen tar konkret form. För här kommer så att säga ett politiskt direktiv som sen i någon mån kidnappas eller tas över av individer och grupperingar som har en teoretisk förståelse och en verktygslåda för hur den här operationen ska göras. Och där händer någonting med det här mandatet, det politiska mandatet. Det blir mycket mer extremt och mycket mer radikalt än vad det kanske ursprungligen var tänkt att bli. Men politiken, det är inte så att politiken inte vill in
och styra här. Då hade de inte velat det, hade de inte haft formuleringar som att genusperspektivet måste finnas med i forskningens innehåll och så vidare. Men en följdfråga på det. Som libertarian, jag kommer själv från ett ideologiskt frihetligt perspektiv, så vill jag ju att akademin ska stå fri, precis som näringslivet ska få vara fritt och utvecklas och liksom kunna fritt korsbefruktas. Men när man tittar på det här historiskt, är det inte så att det alltid råder ett slag mellan olika maktsfärer? Har inte den politiska makten alltid försökt lägga sig i både näringsliv och universitet? Jo, och det är helt korrekt att det har funnits, att akademin i sig har haft ideologiska strider och liknande inom sig. Och att det tillstånd vi nu är på något sätt är ett undantag i historien. Alltså där akademin egentligen ska kunna ha den friheten som du beskriver som eftersträvansvärd. Men vi pekar ju på två problem i boken. Dels när den inomvetenskapliga prövandet så att säga av om en vetenskap håller eller om det finns ett öppet debattklimat inom ramen för det ämnesområdet. Där vi visar på exempel hur det finns en slutenhet inom en del av genusvetenskapen som inte är särskilt fruktbar för att skapa ut sådant som inte håller måttet. Så det är en del i det, en del av problemet att man har inom genusvetenskapen så att säga inte bara blivit perspektiv inom statsvetenskap, perspektiv inom pedagogik eller inom sociologi, utan man blir egna institutionsbildningar där väldigt många med likartade förståelser och ambitioner med forskningen samlas tillsammans. Du menar att det äger rum en form av likriktning? Ja, exakt. Det finns inte den brytningen av åsikter, alltså att man bryter perspektiv mot varandra, och att utan man sluter sig mot omvärlden istället, och man är ganska övertygad om att det finns liksom någon slags gemensam fiende som man då ska bekämpa. Det är en del av problemet med den här likriktningen eller ideologiseringen som du började med att fråga om. Men den andra ligger i att när politiken och universitetet tar varandra i hand här och säger att här har vi ett mål som är, vi delar det målet. Då sätter man ur spel det som är universitetets egentliga syfte och uppdrag, nämligen att kunskapsproducera och att beforska vad ett samhälle är, eller vad, om människan, om kulturen, om klimatet. Alltså den kritiska delen i det slås ut i någon mån. Det är en jätteintressant observation, och här jag har liksom motfrågat på det i ett par delar också. Om man vill omhulda och värna akademin som kunskapsproducerande, kunskapsskapande samhällsinstitution, då är det viktigt att värna om dess frihet så att det inte åläggs en plikt för hur kunskapen ska skapas eller vilka resultat man ska komma till. Och jag tänker att där har man ju historiskt utsatts för till exempel påtryckningar från kyrkan där viss typ av forskning, astronomi, läran om att jorden är platt och liknande inte var så populär att utmana då för ett par hundra år sedan exempelvis. Men frågan som jag vill ställa dig, är det nytt att akademin tackar ja till att här har vi en överideologi som hela akademin ska ha, som även det politiska etablissemanget vill ha? Är det här ett nytt fenomen? Jag tror att man kan se det som en effekt av att man har ändrat hur man styr universiteten. Alltså att man har en tydligare, man kallar det linjestyrning eller målstyrning. Och en del av det som kommer, det blir resultatet av att man får en vad man kallar New Public Management eller liknande, den typen av styrningsmodell för det akademiska livet och för våra lärosäten också. Och i det ska universitetet leverera mot bestämda, förbestämda mål, varav jämställdhet är ett. Och det, en del av hela den omställningsprocessen innebär också att du får en pengapåse per student som har klarat av sina universitetsstudier. Och det kan man ju ganska enkelt föreställa sig att det sätter så att säga den prövningsprocessen som
en tenta eller en kurs examinationsdel ska fungera som. Det sätts lite ur spel där, va? Därför att du vet att släpper jag inte igenom studenten så får jag så att säga mindre tilldelning. Så vi kan se en serie sådana förändringsprocesser som gör att universitetet i högre grad ser sig som en leverantör till statsmakten än en fristående institution som har att just ställa de här stora frågorna, ställa kritiska frågor och flytta gränsen för vad vi vet om människan och om vårt liv och världen och så vidare. Ja, alltså jag vill koppla det här till ett påstående eller någonting som ni skriver i boken, och det är att yttra kritik då mot de här ideologiska målen som uppställs uppfattas i allt högre grad som en fientlig handling. För att, jag menar, att uppställa ett mål om jämställdhet, det är ju konstruktivt. Det tror jag de flesta är ombord på. Och ni nämnde ju det i boken också, att det här är ett mål som i stort sett ingen skulle opponera sig mot. Men hur går man från det till en position där man blir så pass rabiat i sin framtoning att kritik faktiskt blir någonting som man riktar aggression mot i en värld som kunskapsskapande bör välkomna kritik av själva sin konstruktion? Ja, jag tror att man får se det som att man det är en process i flera led där en del är att man släpper det här med jämställdhetsformuleringarna och istället så blir det till förändringsprojekt som bär normkritik etikett på sig. Så att man ska till exempel granska bildmaterial, litteraturlistor, handlingsplaner och liknande. Där ska ett normkritiskt perspektiv finnas med. Och sen så har vi de här intersektionella teorierna som vi också skriver om. Den teoribildningen som blir det konkreta uttryck eller det praktiska uttryck som jämställdhetsintegreringen här tar sig. Och i den glidningen så sker någonting för den anställda där, om jag ifrågasätter det här paketet som jämställdhetsintegreringen kommer i form utav, så blir jag också en kritiker av ursprunget, nämligen ambitionen om en mer jämställd högskola där det råder lika villkor för män och kvinnor. Och det är ju, ingen normal människa är ju emot jämställdhet så att säga egentligen. Just det. Nej, att vi ska ha lika villkor för män och kvinnor, att det inte ska vara olika sätt att så att säga vikta, att vi viktar meriterna olika beroende på en man eller en kvinna. Det är liksom helt fjärran att tänka sig att man skulle förespråka någonting sådant, va? Men i den här transformationsprocessen så blir att ifrågasätta det där tankegodset, det blir också att ifrågasätta ambitionen om att skapa en jämställd arbetsplats eller en jämställd akademi. Men har det blivit så här i grund och botten på grund av en form av konkurrens om anslagen? Att om man uppställer ett politiskt mål om att vi vill ha jämställdhet, att det då är grupperingar som slåss om att få lov att företräda den ideologin som har olika schatteringar. Jag vet inte, jag är ju inte från akademin. Nej. Så att jag har ett utom perspektiv på det här. Så jag är nyfiken. Men jag tror också att i en verksamhet där det är ganska tufft att få uppdrag, att få tjänst, att få anslag, så ser man här ett sätt att så att säga inte göra sig, man vill inte bli obekväm. Och att ifrågasätter man det här så är man, blir man lätt problematiskt. Man är inte på det tåget som resten av verksamheten tuffar fram emot ett bestämt mål där. Men det är ju mer och mer som är obekvämt. Alltså det äger ju rum någon form av radikalisering i hur lite det krävs för att man ska plötsligt vara väldigt obekväm. Ja, många av dem vi har intervjuat säger ju också att man kanske man tittar bort några gånger eller man håller tyst. Men sen kanske vissa människor har det nästan som i sitt DNA, att man kan inte hålla emot, utan man måste säga ifrån. Och när man gör det känner man då av den här kylan som kommer, att det är inte någonting vi sätter i fråga. Eller att man misstänkliggörs genom att bjuda idéerna motstånd. Vi har en forskare från Chalmers som
professor Martin Nilsson Jacobi som säger i boken att när man gör ett jättestort jämställdhetsprojekt på Chalmers för 300 miljoner och man diskuterar i styrelsen de metoder man har valt att använda och de ingrepp man gör i verksamheten, så säger han så här: jag har aldrig varit med om att diskussionen har frusit på det sättet någon gång tidigare. När vi diskuterar andra stora strategiska satsningar eller vägval för verksamheten, då ska det vara liksom en öppen diskussion och man prövar och man bjuder motstånd och man ser vilka argument och vilka metoder som verkligen är bäst. Men här läggs fram ett sätt att göra den här operationen på, och den är utom ifrågasättande. Ja, jag vill ta fasta på det där du precis sa nu med två olika grejer. Och det ena, ni tar ju upp i boken fallet Heslow som ett exempel. Och ett citat därifrån är så här: uppdatera terminologin och säg rätt ord, var inte så förbenat obekväm. Det finns, och det jag vill illustrera med det citatet egentligen, att det finns någon slags suck som är så här: ja, vi vet vad du menar, men säg rätt grejer nu så löser det sig. Och jag vill knyta an det till det faktum att när jag utannonserade att vi skulle ha det här samtalet, så har jag fått ganska mycket mejl från folk som är huvudsakligen på Lunds universitet, vi känner folk här, som inte vill gå ut med sina namn offentligt. För att de säger att det kommer att skada deras karriär för mycket om de gör det. Och det där är någonting som jag uppfattar som väldigt, väldigt oroväckande, för då framfostrar man en tystnadskultur. Mm. Och jag vill höra vad du tycker om det, men innan du svarar på det så vill jag vända mig till tittarna och säga att vi har ingen tystnadskultur här, utan ni kan ju via chatten ställa frågor till Anna-Karin. Mm. Så att har ni det, skriv upp dem och sen så lyfter vi in dem allt eftersom. Och jag vill också be er testa, du har aktiverat en sån här ny grej nu som heter Superchat. Vilket gör att man slantar in pengar som vi använder då till att köpa ballare, kameror och sånt här till studion. Och då hamnar den frågan högst upp. Så att nu har ni chans att bli den första som skickar in en superchat då, helt enkelt, för att ställa frågor. Men vi lämnar det. Här är det högt i tak. Tillbaks till dig. Kommer du ihåg frågan? Tystnadskulturen. Mm. Och vad den säger och vad den gör och vad jag tycker om den. Det är alldeles klart, för mig är det utom tvivel att det finns ett problem med en sådan kultur. Och att det trycket man känner gör att man då tiger. Eller att man, som inte väldigt många, men några av de källor vi har, inte vill träda fram med namn. Och det är inte medarbetare vid lärosäten eller forskningsråd som har låga positioner. För då möjligen skulle man kunna förstå det, att man är doktorand eller något liknande och ser att man har väldigt mycket på spel om man skulle fronta med en obekväm åsikt. Utan de som väljer att vara anonyma är också personer som har höga akademiska titlar och grader eller höga positioner på forskningsråden, som borde, alltså om de skulle vara lojala, trogna sitt uppdrag, så skulle de definitivt säga ifrån och kunna säga det i eget namn. Och det där som du citerade innan med ur Heslow-affären, säg bara, använd rätt terminologi, bara säg det. Det innebär ju, det är ju så enkelt att i stunden gå med på en sån sak. Men vad gör det med hur du tänker och hur du ser på ditt uppdrag och hur du förstår dig själv? Där finns ju en uppenbar risk att du successivt tillägnar dig någon slags självcensur. Och att du blir allt mer rädd för att göra reda för komplexa sammanhang, för att presentera obekväma forskningsfrågor och också resultat som då går i kollision med det där som vi trodde att vi var överens om, som vi visste var gott och rätt och sant. Här är mycket att bena i. Och jag skulle vilja börja i den änden. Är det här ett nytt fenomen? Att vi har utvecklat en kultur som gör att vissa saker inte är bekväma att säga? Eller har det alltid varit så? För mig så känns det som att det här är något nytt som har vuxit fram. Men det är mycket lätt att missta sig, för att det här är vår tid nu. Vi pikar i våra karriärer på något sätt nu och är mest relevanta. Det kanske alltid var lika jobbigt att på 70-talet. Och vår tid är det alltid unikt på något sätt. Ja. Men det finns ju liksom paralleller på många sätt. Har ni tittat på det historiskt?
Ja, vi drar ju, försöker ju dra bakåt och försöka förklara var ur de här teorierna som vi kritiserar kommer ur och hur de så att säga muterar till att bli då den normkritiska, intersektionella och så vidare. Men nu ska vi se om jag kommer ihåg vad jag tappade tråden där. Jag tänker egentligen på att på ett ändå högre, på ett generellt plan. Själva samhällstendensen att skapa saker som inte kan sägas i en kultur. Är det, att det har funnits i perioder är ju, det är ju utan tvekan. Men är det något som kommer och går? För att jag upplever att det här är någonting som ökar. Men det är min subjektiva upplevelse och den är mycket, mycket bedräglig. Så jag undrar, finns det något vetenskapligt stöd för att det här, är det här en växande tendens? Ni tar ju, för att göra ett igen, helikopterperspektivet. Ni tar ju upp Lindsay Shepherd som var en elev på kanadensisk universitetscampus som blev väldigt, väldigt hårt attackerad för att hon hade presenterat i en argumentationskurs om pronomen. En video med Jordan B. Peterson. Och hon blev anmäld för det. Men framförallt hon blev svårt attackerad av universitetets ledning. Så det här hände ju i Kanada. Och Jordan B. Peterson är ju ett annat exempel på samma sak. Ja. Där han inte ville göra det de uppmanade Heslow. Att bara säga rätt saker nu så... Ja, han drog ju det längre och sa detta, gör vi så, böjer vi oss här så får det konsekvenser för hur vi kan tala om verkligheten, vad vi kan benämna och inte. Och plötsligt så sätter vi upp en massa staket som innebär att det finns saker vi inte ens får artikulera. Ja. Och då begränsar vi också vad vi kan tänka och förstå. Ja, för det hänger ihop. Det finns ju studier på det. Men förlåt. Jag läste en bok som redogjorde för att under 1700-talet så hade svenskan inget ord för blå. Utan blå färg, blå omnämndes som brun på den tiden. Och det är någon så här perceptionspsykolog som argumenterar för att utan begrepp existerar vissa saker inte. Och den som äger kontrollen över vilka begrepp som används äger kapaciteten att definiera hela verkligheten och den kognitiva världen. Så att det där är ju orwellianskt på något sätt. Jo, men jag tror också att det finns en... Man tror väldigt mycket på den här idén i den... anhängarna till genusdoktrinen som vi kritiserar tror väldigt mycket på att man med språkets hjälp kan så att säga förändra verkligheten. Och det är möjligt att man i viss mån kan göra det, men inte genom att benämna om, utan det som händer är att du får en rädsla för vad du kan säga och inte. Alltså rädslan är den saken som möjligen förändrar dig. Och därmed också verkligheten och utrymmet för vad som kan yttras och sägas och problematiseras. Så att den mest påtagliga effekten av de här om etiketterandet av att säga behenna, inte bemanna eller aktör. Och så, alltså, du vet själv hela den här soppan av ord som gör att verkligheten blir mindre begriplig. Det är en sak, men den största effekten är i din intellektuella aktivitet så att säga. Vad kan jag ens utsäga? Vad kan jag tänka? Vad får jag lov att formulera för tankar till den som jag har mitt emot mig? Och den rädslan tror jag är förödande. Och den är absolut förödande om den finns i akademiska discipliner som har till uppgift att just titta på alla aspekter av verkligheten och alla aspekter av människan. Men det verkar ju vara ett globalt fenomen. Ja, inte bara svenskt, va? Nej, och det du nämnde ju Lindsay Shepherd där. Alltså det som vi trodde när vi skulle när vi påbörjade arbetet med den här boken så föreställde vi oss att vi skulle finna just den här stora gruppen av studentaktiva, aktivistiska studenter med ett stort politiskt engagemang som drev på underifrån för att förändra och för att radikalisera disciplinerna och ämnena och kursernas innehåll och så. Och i några fall finns det, men det är inte alls majoriteten, utan det som sker är att när en student räcker upp eller anmäler ett klagomål, så som i Hässlöfallen i Lund, då griper byråkratin till den här studentens hjälp direkt. Man står beredd med
sina jämställdhetsintegreringsplaner, sina handlingsplaner för hur man ska aktivt förebygga diskriminering och liknande. Och där i den handläggningsprocessen så krymper man då handlingsutrymmet för den enskilda forskaren och för läraren. Du frågade ju innan, är det här någonting nytt eller är det kulminerade nu i vår tid? Där tror jag att man kan möjligen härleda det faktum att det verkar till att liksom blomma ut nu, mycket mer än tidigare, till, vi älskar ordet värdegrund, eller älskar vet jag inte, men det finns överallt. Och det är flitigt använt. Det är flitigt använt, och det fanns ju, Mats Alvesson är ju en forskare som har tittat mycket på vad värdegrundsdokument, policydokument i myndigheter, i lärosäten, kommuners verksamhet och så vidare. Hur det börjar som en ambition att på något sätt skapa en god arbetsmiljö och vara inkluderande. Och ha rätt på papperna när någonting så att säga tjorvar i maskineriet om man ska reda ut den här saken. Men hur det sen förvrids till att också gå in och byråkratisera varje liten process med just idéer som inte alls är neutrala och som egentligen sätter den här idén om den neutrala tjänstemannen ur spel. Så vägen till helvetet är ju stensatt med goda föresatser som man brukar säga. Och för mig så handlar det här ju ytterst inte om att folk vill göra gott. Det tror jag att de allra flesta faktiskt vill. Utan det handlar om principerna är rätt eller fel. Och från mitt perspektiv så är principen att gå in och styra vilka ord folk använder är i sig fel, oavsett hur goda förutsatser du har. Ja, och i synnerhet om det då är så att ditt uppdrag är att göra reda för forskning eller för ett vetande inom ett område som är omöjligt att berätta om och förklara för den som går läkarutbildningen exempelvis utan att använda och beskriva då verkligheten som den är och vad vi just nu vet med forskningens hjälp. För det var det som hände Hässlow, att han fick en fråga under en kurs i läkarutbildningen och svarar på ett sätt som då eventuellt skulle kunna upplevas diskriminerande. Men han menar ju själv att han använde den forskningen vi har om sexualitet och om könsidentitet och så vidare. Mm. Anna-Karin, jag tänker så här, ska vi se om vi har någon tittarfråga, Jana? Ja, vi har en fråga här där någon undrar om har förstått det som att Anna-Karin har erfarenhet från både offentlig och privat sektor. Skiljer sig genombrottet av genusdoktrinen åt i sektorerna? Ja, skiljer sig genombrottet. Jag får börja med att reservera mig för att jag har erfarenhet från privat sektor, för det kan jag nog inte hävda att jag har. Var det privat? Så ja. Jag sa rätt där. Ja. Mm. Men om jag då med den reservationen tittar på hur man talar, som vanlig medborgare tittar på hur man talar om jämställdhet, arbete med det i organisationer, så finns ju också den här nervositeten där kring att man är väldigt noga med bildmaterial, man är beredd att så att säga bända in kvinnor i styrelsegrupper eller i vd-positioner. Där den paradoxala effekten uppstår då att när vi tror att vi är på väg mot att könet ska ha mindre betydelse. Det ska inte spela någon roll om du är man eller kvinna, utan det ska vara meriterna som räknas. Det ska vara den bärande idén, men istället blir då kön den kvalificerande faktorn om du är kvinna. Medan om du är man så är den diskvalificerande faktorn. Det var ju det vi, det visar vi i vår granskning av bland annat Chalmers som vill rekrytera kvinnliga toppforskare. Där man då säger i planen att om man identifierar en sådan kvinnlig toppforskare, då kan man så att säga få ekonomiskt stöd för att plocka den personen in i verksamheten. Och då är ju könet viktigare än meritportföljen. Och det är mycket märkligt. Jag kan inte se att vi då har förändrat någon grundstruktur här. Utan vi är fortfarande fixerade vid könstillhörigheten. Ja, och könstillhörighetens utfall. Och ni har ju en argumentation om det i boken också. Om skillnaden mellan förutsättningar och utfall. Kan du kommentera på det?
Ja, alltså det finns ju en väsentlig skillnad på att säga att vi vill ge lika möjligheter till alla. Och gör man det så upprätthåller man, eller så lämnar man inte idén om en meritokratisk ordning, så att säga. Att meritokrati är det meriterna, det är vad du har med dig, vad du kan visa fram i kompetens och erfarenhet. Det viktar vi mot de andra som söker. Inte var du kommer ifrån, eller vilket kön du har, eller vilken hudfärg, eller någonting annat som inte är påverkbart, utan det är meriterna. Och när man då blir istället helt ensidigt inriktad på att det ska vara 50-50 eller 60-40, så finns det ju en uppenbar risk att du sitter och stirrar just på könstillhörigheten istället. Och jag kan inte riktigt se att man då värnar minnet av de, vi skriver om de här pionjärerna som börjar kämpa för att kvinnor ska få plats på högskolor och universitet, få tillträde till utbildningar, få tillträde till positioner. Deras agenda handlade ju om att låta oss bli prövade så som männen blir prövade. Pröva oss, ge oss lika möjligheter. Inte att man får någonting bara för att man har ett visst kön. Men här finns ju en önskan då från det här genushållet, och en tendens som finns mer i etatistiska ideologier rent generellt, alltså folk som vill ha en stor stat som ska styra, en önskan om att reglera utfallet. Mm. Alltså att antalet människor ska vara distribuerat på ett sätt som man uppfattar som jämlikt. Ett samtida exempel på det nu är ju det här ingreppet de vill göra då i Melodifestivalen till exempel. Mm. För det illustrerar på samma princip. Jo, precis. Mm. Man har velat strunta i hur låtarna är. Ja, bara har velat, det är tjej med. Exakt. Ja. Man har velat ha fler tjejer med. Man har inte varit nöjd. Man vill att det ska bli 50-50. Så nu försöker man skruva till det där ändå hårdare för att uppnå utfallet. Vill du säga någonting på det? Det bara för att bidra till det bizarra i det är ju att det ligger ju också en konstig idé om att det är helt okej när tjejer gör saker eller kvinnor gör saker tillsammans. Tjejer åker på kollo och tränar på att skriva låtar till Melodifestivalen. Då är det härlig teambildning och det är bra att stärka självförtroendet och så vidare. Medan då om unga män gör saker tillsammans i samma syfte, då är det är negativ kultur. Den måste vi jobba bort. Usch, homosociala miljöer och så vidare, det måste vi skapa ut. Och det är ett jättemärkligt sätt att se på det där egentligen den idén som var det producenten för Melodifestivalen eller vem, den damen som uttalade sig där. Du kommer inte ihåg? Hon har sån där hög lugn. Ja, just alltså, det. En sån där feministisk Hon lyfte ju just fram det att man hade haft ett mellokollo där man då skulle liksom supporta tjejer och göra det. Och det är ju, det är ju så i grunden märkligt, för då är det ju samma typ av räkmackor. Man skapar räkmackor en gång till, så att säga. Det är bara det att man ger dem till den andra gruppen nu då. Ja, precis. Och, fortsätt. I det ligger nog, hur förklarar man det? Hur motiverar man det? Jag skulle gissa att man tänker så här. Jo, men det har ju varit orättvist så länge förut. Men då var det orättvist till männens fördel, så att säga. De hade en massa fördelar. Och nu så gör vi, för att då på sikt så måste vi ha en period då vi skapar fördelar för kvinnorna. Så kommer de att komma ikapp. Och sen kommer det här underbara tillståndet av könsrättvisa att infinna sig. Här tror jag det är på sin plats att du förklarar för mig och för tittarna begreppet poststrukturalism. Oj. Ja. Du förstår vad jag är ute efter här, va? Ja, alltså att man kan väl säga så här då, om jag nu inte förklarar poststrukturalismen specifikt, men det som ligger i detta är ju, i genusdoktrinen menar vi, finns en idé om kön som socialt och kulturellt konstruerat. Och egentligen att allting, allt vi ser, allt vi omges av är socialt och kulturellt konstruerat. Ingenting är fast, inget är beständigt, utan allt kan göras om och är uppe till förhandling. Och den förhandlingen pågår mellan olika maktgrupper i samhället. Och
individerna här är skiktade då i, om man är över- eller underordnad i, makt, i den här maktpyramiden. Och vi har en serie av offer och förövare och så. Och sen går utifrån då en poststrukturalistisk ansats så analyserar man hur de här maktförhållandena ser ut. Men också med en ambition att förändra detta. Att tänka sig att någonstans så söker man efter luckorna i det där. Var finns det motstånd? Var händer det någonting? Var bryter sig någon grupp ut och gör någonting icke förväntat och liknande? Så att det finns ju i ansatsen också en ambition att skapa någonting annat än det vi ser just nu. Och det är ju då problematiskt när detta läggs som ett tolkningsraster för vad som sker i våra offentliga verksamheter, så som i detta fallet då vid universitetet. Där jag skulle inte säga att jämställdhetsintegreringen är 100% på strukturalism eller något sånt, men det finns en väsentlig dos av det tankegodset i det som genusdoktrinen blir i sin praktik. Skulle man kunna säga att ett poststrukturalistiskt förhållningssätt medger en verklighetsbild där tillvaron definieras av den mäktigaste? Mm. Och om man har den modellen av tillvaron, då blir det också legitimt. Alltså att vi måste ingripa för att upprätta en bättre balans så att tillvaron inte beskrivs på ett sätt så att folk uppfattar att det är så här världen är sammanskruvad. Och det är naturligt när jag säger att vi vill ha meritokrati. Mm. Ja, men det är ingen meritokrati. Nu försöker jag förstå det här perspektivet. Det är ingen meritokrati för att verkligheten är skruvad samman på sätt som förfördelar en massa grupper som inte kan ta sig in i våra system, som saknar de sociala och ekonomiska redskapen för att komma dit. Och det är väl detta de vill kompensera för med de här ingreppen. Ja, och det är en maktanalys i det, där maktordningarna är det centrala. Det är det man söker, det är det man försöker visa och det är då man försöker förändra också med de här ingreppen. Om det då handlar om Melodifestivalen eller om det handlar om forskningsmiljöer eller forskningskursutbud eller vad, litteraturlistor eller vad än det vara månde inom till exempel universitetet då. Finns det någon legitimitet till den här modellen? Som de du menar, är den sann eller har den förklaringsvärde? Jag ska säga, från mitt perspektiv som libertarian så är det slentrianmässigt väldigt lätt att avfärda människor som har ett etatistiskt perspektiv. Att ingrepp av den här typen är i principiellt fel. Men jag försöker göra vidga horisonten här och titta liksom. Det finns ju en massa människor som har det tufft i tillvaron, som inte har tillträde till de språkliga redskapen för att kunna ens börja läsa litteratur och bilda sig. Nej, men... Nej, alltså jag pratar medan jag tänker. För du förstår vad jag är på väg. Nej, men det tycker jag absolut att det har. Det är som ett perspektiv, det är som en dimension man definitivt ska väga in. Inom forskning som berör de här aspekterna av samhället och av livet. Så det vore för mig helt märkligt att det inte alls skulle finnas med. Problemet är ju när det blir det sättet man ser allting på och det är den förklaringsmodellen man alltid använder. Frågan är om det går att undvika. Nej, oavsett hur god föresatsen är. Om du säger att vi ska gripa in i det meritokratiska systemet bara lite grann för att få ordning på det. Mm. Om det är ett allt mer sluttande plan när man börjar förgripa. Du i ena änden så måste du gripa i andra änden. Och 1, 2, 3 så måste du ha fingrarna överallt. Och sen så slutar det med att du skeppar folk iväg till arkebuseringsläger. Ja, men man kan väl tänka sig att man kan ha med det som en aspekt av analysen du lägger i att förbättra meritokratin. Då är detta en aspekt. Det är någonting du väger in. För då man kan spela roll eller historiken kan hur urvalet sker till de som kommer in att bli prövade så att säga inför en viss position eller till en viss utbildning. Det spelar roll. Då har vi den här som en förklaring vi använder ibland. Men det är ju ett jättestort hopp
från att säga det vi använder det när vi förklarar eller förbättrar för att ge lika möjligheter till att säga vi ska absolut ha lika utfall. Ja. Då är du inne och laborerar i någonting helt annat. Och lika utfall är man ju till viss del ute efter när man säger då att det ska vara fördelningen ibland manliga och kvinnliga professorer ska se ut på det här sättet 2030, då ska vi ha se och så många procent ska vara kvinnor. Eller att man till exempel var väldigt tydlig i direktiven med jämställdhetsintegreringen att ett av aspekterna man skulle fokusera på handlar om att motverka könsstereotypa studieval. Mm. Mm. Det låter ju också så här vettigt på ett sätt, va? Alltså man ska inte bli begränsad i vad du väljer för studier på grund av att någon säger att men ska väl du söka förskollärarutbildningen? Du vet väl om att det är ju väldigt få män som söker den utbildningen och så sätter man griller i huvudet på dig då på att du inte ska... Jag har lite problem med att ha en mick. Det glappar lite ibland. Glappar micken? Okay, sitter jag för mycket på ja, den men kanske? Vi testar så här, om vi lägger fram den här antennen så ser vi om det blir bättre. Sara, så får du säga om du fortsätter att glappa. Är det bättre? Ja, ja. Förlåt. Och vad, vi talade om motverka traditionella könsstereotypa studieval. Ja. Och på ett sätt kan det vara vettigt att så att säga var varse hur man rekommenderar eller inte rekommenderar. Det är ett sätt att så att säga öppna upp det urvalsrepertoar du har som ung individ när du ska välja vilket yrke du utbildar dig till. Mm. Men man måste ju också hålla öppet för att jag kan helt överlagt och efter noga, jag har tänkt igenom detta val väldigt noga. Jag kommer ändå fram till att jag kommer välja någonting väldigt könsstereotypt. Jag ska utbilda mig till sjuksköterska då. Då är det ju egentligen ett könsstereotypt studieval. Om jag väljer det och du väljer utbilda dig till ingenjör. Mm. Och där finns den här lurigheten i att säga att vi ska gå in och politiskt med politiken ger i uppdrag att motverka könsstereotypa studieval. Vems frihet är det då som så att säga blir begränsad i det? Vem får inte lov att välja om det valet blir för könsstereotyp? Ja, ett annat problem just med det där att stirra på utfallet, mm. det är ju att jag menar, det gjordes ju de här stora kliniska studierna på 90-talet i Cambridge och New Hampshire som tittar på just utfallet i ju liberalare länder desto större skillnad, divergensen mellan vad män och kvinnor väljer att ägna sig åt ökar. Om du har ett mer totalitärt samhälle så är den divergensen mycket mindre för det finns mycket färre möjligheter. Ja. Men när paletten av möjligheter ökar så ökar den här divergensen också. Det är det man kallar jämställdhetsparadoxen då. Ja. Ja. Det är just det du är inne på där att när friheterna finns där, när jag verkligen är fri att välja och man har tryckt tillbaka alla de här hindren så mycket man bara kan, så väljer jag, tenderar jag då att förstärka könsstereotypa mönster som en del av de som väljer så. Och då är ju frågan, kan politiken utstå det valet då? Att de här mönsterna finns kvar? Eller är det just att det är det lika utfallet som är det viktiga? Ja, och vi kommer tillbaks hela tiden i mitt huvud i alla fall till om det här är en evig fråga som karaktäriserar den mänskliga civilisationen. Balansen mellan frihet och styrning i syfte, i nästan dialektal process att skapa det goda samhället. Innan vi pratar vidare om det så tänkte jag igen hoppa tillbaka här till Jana och först fråga, är micken bättre? Okej, okay. Och då följer vi upp det med, har vi en tittarfråga till som vi skulle kunna spela in? Ja, vi har någon här som undrar vad ni har fått för kritiskt bemötande på boken. Det har varit en del, eller? Ja, det beror på vad man ska välja av, ur vad man ska hämta svaret där. Om man ser recensionsmässigt så har det anförts att vi har anekdotisk bevisföring. Vilket vi naturligtvis menar att vi inte har, för vi har en lång rad röster. Vi har intervjuat över 80 personer
Och ja, just det, var de här så Magnus säger det här. Ja, ja just Carl det, ja. Säger det här. Och det finns, precis som jag sa tidigare, en väldig bredd ibland de röster vi har tagit in i boken och hur vi har härlett de här olika exemplen och kollat upp dem och så. Så att vi menar ju att vi har fog för det vi hävdar och påstår och berättar. Men sen märker vi också att det finns en irritation kring att vi alls lyfter, att vi kallar det genusdoktrinen, att vi skjuter in oss på innehållet i den, så att säga, det tankegodset, de teorierna. Att vi därmed uppfattas som fientliga mot allt som bär etiketten av genusvetenskap. Och det är vi inte, det är inte jag, det är inte Ivar heller. Genusperspektiv har mycket att berätta och lägga till forskningen. Problemet är när man inte har en, som vi talade om innan, en inomvetenskapligt fungerande process där man är öppen för kritik. Utan när man tvärtom sluter sig så fort ett ifrågasättande kommer. Mm. Och sen är det ju det gamla vanliga att man ifrågasätter trovärdigheten hos personerna som har skrivit den här boken. Det vill säga min och Ivas, då, vad vi har för uppsåt med detta. Vad vi har för agenda och så. Och den är ganska, har vi varit tydliga med hela tiden. Det här är gjort för att vi tycker att universitetet är en oerhört viktig institution. Och för att det är för samhället helt centralt att den verksamheten där är så fri som möjligt. Och att det inte finns det du talade om tidigare, om tystnadskulturer. Och att inte ett perspektiv, i detta fallet genusperspektivet, väldigt speciellt uttolkning av genusperspektiv läggs som en norm för hur andra discipliner och andra verksamheter får lov att röra sig. Det är så märkligt för att det är ju alltid genusperspektivet som ska läggas till. Det är alltid det andra ska få in det i sin verksamhet. Psykologi ska ha ett genusperspektiv, religion ska ha ett genusperspektiv och så vidare och så vidare. Men det är väldigt sällan genusperspektivet eller genusvetenskapen måste ta till sig av andra discipliner som kan berätta någonting om de könsmönster vi ser eller om män och kvinnor. Det är ju en rolig tankelek att vända på det. Ja. Jag tänker så att nu är det väldigt viktigt att genusdisciplinen tar till sig ett ingenjörsmässigt perspektiv i den här frågan. Ja. Men det är ju någonting fruktbart till det. Liksom. Ja, och vi har ju en forskare som heter Charlotta Störn som är sociolog som har tittat just på hur om man tittar på hur centrala artiklar, alltså de som är mest citerade inom den genusvetenskapliga sfären, i vad mån finns i dem, har man citerat och vägt in forskning som faktiskt berättar någonting väsentligt om kön, om genus, om könsmönster. Mm. Eller är det ett slutet system? Har man skygglappar för vad andra discipliner berättar om detta? Och hon fann i den här noggrant genomförda studien som hon lade fram och blev mycket kritiserad för, att genusvetenskapen är i mycket hög grad sluten då. I alla fall vad gäller de här speciella artiklarna som hon tittar på, som var de mest citerade artiklarna då under den här tidsperioden. Mm. Och är det på det sättet så finns det någonstans ett problem med en slutenhet som inte gynnar den vetenskapen som kommer ut ur disciplinen. Mm. Tycker du att man kan lyfta den här frågeställningen över själva genusperspektivet till en generellt identitetspolitisk nivå? Jag tänker på det som händer i USA nu till exempel. Vi har den här Black Lives Matter-rörelsen till exempel. Och ingen kritik mot den i sig. Allt det här är ju rörelser som har... Det finns en anledning till att de finns. Det finns en anledning till att liksom, genus-movement har kommit igång. Me too, Black Lives Matter, alla de här rörelserna. Men det framstår finnas en generell tendens att göra just den här poststrukturalistiska analysen av maktrelationer i alla möjliga delar av samhället, inte bara kön. Vad säger du om det? Jo, jag håller med om det och det är, där måste man hålla sin egen kritiska blick öppen och påslagen och inte svepas med av detta.
Jag har inte alls problem att förstå var i lockelsen består med just att anlägga det perspektivet. Därför att det är frestande att ta på sig de där glasögonen eller se verkligheten ut och sig själv utifrån då, den här maktanalysen och se de är privilegierade på så vis, jag är inte privilegierad på så här vis, alltså är jag arg på dem där borta och jag ska göra så att deras privilegier försvinner eller utmanas eller hotas. Och jag kan tänka mig att i synnerhet när man då är till exempel ny student och kommer och börjar läsa en grundkurs i någonting och får detta tankegods serverat för sig, att det är väldigt frestande att anamma det. Det blir ett sätt att förklara sina egna tillkortakommanden kanske också. Man säger att det var inte så att det var jag som fallerade i något avseende, utan det var de här strukturerna som arbetade emot mig. Och hela den, det är inte det att strukturer är oväsentliga att väga in, som vi talade om innan. De är absolut en aspekt, men det är inte den enda förklaringsmodellen. Och det här fluffiga att säga att man hänvisar till strukturerna är någonting som jag menar, det stänger av en del av det kritiska tänkandet och självreflektionen, snarare än att det öppnar upp och gör den mer komplex. Ja, det är ett tveeggat svärd, om inte annat. För det kan ju finnas en legitimitet att titta på, liksom, är det så att det finns barriärer som blockerar det meritokratiska uttrycket, så bör de ju elimineras på olika sätt. Men det finns ju också en fälla man går i där genom att det blir ett blame game. Mm. Där man helt enkelt säger att det är på grund av att vi lever i ett rasistiskt system, ett sexistiskt system, som jag inte kan göra någonting av mig själv. Mm. Och att man då agerar på den premissen. Och eftersom jag inte kan göra det, då ska vi riva ner det här systemet. Vi ska omkonfigurera det här systemet. Och så kastar man ut babyn med badvattnet på något sätt. Mm. Och sen finns det också, tror jag, en del i det. I varför är det lockande? Ja, det är lockande därför att man får en tydlig tillhörighet. Jag tillhör den här gruppen. Vi som kämpar för det goda. Och de som kämpar där borta, de är bara onda. Mm. Så att, och ur det kommer ju inte någon större harmoni, utan tvärtom en ökad polarisering som vi ser ske på så många olika sätt. Och det är på så många sätt olyckligt att anamma och använda den här förklaringsmodellen som den enda sanna rätta. Man brukar ju tala om det här som den fjärde vågens feminism. Hur skiljer den sig, om vi gör en liten kort så här samtidsexposé, för att min bakgrund är ju då från näringslivet huvudsakligen, så att det jag har tittat på historiskt är ju huvudsakligen näringslivets frågor, och i Sverige där kan man konstatera följande, att vi hade en ganska hårdhänt socialdemokrati. Vad ska man säga, betongsosseriet på 60- och 70-talet var ingen kul om man var entreprenör. Sen så gradvis började det där luckras upp lite grann under 80-talet, och sen så under 90-talet och 00-talet så blev det mycket bättre. Och det där sammanfaller ungefär med perioden som man brukar kalla det här nyliberalismen tidsålder då. När Thatcher och Reagan kommer till makten, sen faller muren, sen så får vi en tid av liberalism. Och den är slut nu för ett par år sedan, och någonting nytt händer. Sammanfaller de här bitarna i den fjärde vågens feminism? Kommer den samtidigt ungefär när liberalismen stänger ner, eller? Det vågar jag nog inte riktigt mig på att säga något säkert svar på. Men det som är det problematiska i den är ju, alltså man ser ur ett jämställdhetssträvan, så ur jämställdhetssträvan är ju att den i så hög grad är intresserad av att upplösa föreställningen om kön. Där de tidigare vågskvalpen så att säga har handlat mycket om där det är en väsentlig del att utgå från att det finns män och det finns kvinnor. Och sen finns det en ojämlikhet dem emellan som man då strävar efter att jämna till. Men när man upplöser idén om kön, och när queer-teorier, alltså där du kan välja vad du själv är och hur du själv identifierar dig,
och där man bör, när man glider mot att inte längre tala om, man säger att man, jag är en livmoderbärare, jag är inte kvinna. Alltså, utan det är man det är vi tillbaka på det som du sa innan, det här med att göra om språket och göra det svårare att beskriva verkligheten och tala om sig själv och tala om de hinder man upplever, så uppstår ju här den uppenbara effekten att om det jag är kvinna inte finns, hur ska jag då kunna benämna de orättvisor jag stöter på, som jag menar är en effekt eller ibland resultatet av föreställningar om vad kvinnor kan och kvinnor inte kan. Det här är ju en ganska esoterisk kultur på något sätt. Men då blir ju den här vågens feminism på något sätt en motståndare istället till det som ursprungsfeminismen handlade om, att skapa lika villkor för män och kvinnor. Ja, det blir lustigt för väldigt, väldigt många som jag har sett diskutera det här och som jag stött på dem. De uppfattar ju så att det finns mycket som är konstruktivt i de här aktivistiska rörelserna från början. Och sen så blir de i vissa schatteringar radikaliserade så att de blir rätt fnoskiga. Men om vi tar, det här är ju egentligen en slags poststrukturellt liksom blick på könet som idé. Om man framhåller det och den här bilden av att tillvaron helt definieras av den som har makt, om man då vill applicera det här på universiteten så som ni tittar på, vad blir konsekvensen? Ja, det man också får ha i åtanke är ju att den här grupperingen inte riktigt tror på vetenskap så som kanske du och jag föreställer oss det. Alltså vi tror att det är möjligt att faktiskt vissa saker vet vi och det här är belagt och det är liksom obestridbart. Och man säger att kunskap, det är också effekten av de här olika maktkamperna. Det är bara den gruppen som just nu var i toppen och som hade tolkningsföreträde som har valt att göra detta till, kalla detta vetenskap, kalla detta vetande och kunskap. Mm. Förstår du? Alltså allting är uppe i luften. Och det är en fullständig relativism. Ja, precis. Och då innebär ju det att alla de där momenten som vi har i att du genomgår en utbildning, att du tar din examen, om du går forskarutbildningen, och så har du olika ritualer och processer som ska kontrollera då att du håller måttet. Allt det där är bara ett spel. Det är ett spel och de som upprätthåller det här spelet, det är de som har makten just nu. Så att det är därför den här maktkampen som vi skildrar i genusdoktrinen också är så väsentlig. För får de här idéerna genomslag så ändras i grunden vad ett universitet är. Och då har man så att säga tagit över den här institutionen och kontrollerar den på något sätt. Då, va? Din sanning och min sanning. Ja. Och att det är precis. Och en judisk sanning och en arisk sanning. Nej, alltså, ja, men konsekvensen, om man hårdrar det, går du den vägen till att relativisera all sanning, då kan du ju halka direkt ner i fascism. Ja. Mm. Eftersom du inte, det finns ingenting, det mänskliga medvetandet är ju upphängt på att man har kapaciteten att kunna bli klokare på tillvaron genom att tillägna sig information om den. Ja. Hela vår civilisationsfundament är ju att någon gång i liksom forntiden så förstod folk grundläggande empiri. Och kullkastade det så att, ja, men det, att gravitationen funkar som den gör, ja, det är din modell. Ja, precis. Och man kan ju se, vi har några exempel i boken från just, vi talade om läkarutbildningen i Lund tidigare, men Dan Lahammar som är verksam vid Uppsala universitet ger exempel från läkarutbildningen där man då också vägt in moment av genusföreläsningar eller föreläsningar som genusvetare håller i. Och där studenterna då efterfrågar belägg för det man påstår. Alltså man vill se hur frekvent är det ni påstår, vad har ni för studier bakom er och liknande. Och där man kommer ur en kvalitativ forskningstradition så är det ju enstaka så att säga, belägg man har då. Och där det blir en konflikt emellan de här sätten att,
att förhålla sig till vad man kallar vetande och vad man kallar vetenskap och sant och falskt och så vidare. Just det, det tar ni upp i det här kapitlet med läkarstudenterna. Ja. Och där då när läkarstudenterna, så, som de är tränade i, ifrågasätter detta och säger, men det här är ju inte evidens, ni har inte evidens för detta. Då blir genusvetarna förolämpade och vill inte komma tillbaka. Mm. Man vill inte bli ifrågasatt för det man påstår. Men med det sagt så är det ju inte så att kvalitativ forskning, det vill säga när man gör enstaka intervjuer eller man gör observationer och så, det har jag själv ägnat mig åt, det finns värde i det också. Det är bara fråga om vad man hävdar sig veta utifrån det. Vad kan jag faktiskt säga någonting om utifrån de här intervjuerna jag har gjort eller utifrån de observationer jag har gjort? Jag har gjort en inblick i någonting. Jag har en fråga till här, men jag vill ha in en tittarfråga till. Vi måste få ett fint tretal på det i alla fall. Mm. Ja, en avslutande fråga här och kanske. Har ni tappat några uppdrag till följd av publiceringen och blir det en uppföljare? Genusdoktrinen 2. Ja. This time is personal. Faktadoktrinen. Ja. Ja, vi har laborerat med många namn på en uppföljare. Nej, skämt åsido. det vet jag ingenting om det blir en uppföljare. Men jag tror nog att vi kommer i alla fall att skriva någonting om hur det här efter processen när boken kommer ut har ter sig. När vi kan se det i perspektiv lite grann. Och vad, precis som en fråga var tidigare här, hur reaktionerna varit och så. Va? Det är en ganska intressant sak att avläsa fältet. Vad samlas man kring? Vad hugger man på och så vidare? Det säger också någonting. Sen den andra delen, har vi förlorat några uppdrag på detta? Det får jag nog också återkomma kring. Det är klart att jag är oroad över vad det här innebär för mig. Att säga de här sakerna? Ja. Ja. Vi skriver ju i boken att det här är minerad mark. Det är någonting man inte får ifrågasätta. Och nu gör vi det med full kraft och med många exempel i ryggen. Och det gör jag därför att min bevekelsegrund är att universitetet är så viktigt för mig. Det har betytt så mycket i mitt liv och för vem jag har blivit och vad jag kan och gör. Att jag vill inte att det förvanskas till att bli en annan slags institution och någonting helt annat än det gav mig. Och här är vi ju inne lite grann på pudelns kärna på något sätt. Jag uppfattar att er bok pekar på att det finns ett rejält hot mot den svenska akademin på grund av den här genusdoktrinen som ni kallar det. Mm. Vad ska vi göra? Debattera och diskutera detta så mycket som möjligt. Ja, det gör vi ju bara ifrån oss nu. Ja, ja. Nej, men och... Jag vill helst av allt ge kollegor vid mitt eget lärosäte men också vid andra råg i ryggen att säga ifrån. Att ifrågasätta lokalt och upp i ledningen. Och göra det så mycket man bara förmår. Därför att det är det vi är skolade till att göra egentligen. Och när man håller tyst och när man inget säger fast man ser att den här förändringen... Man tänker så här, den här lilla grejen, det kan jag väl stå ut med. Ja. Jag står ut med det. Presslov. Ja. Använd rätt säg begrepp. Säg bara rätt ord. Ja, precis. Rätt ord. Så står man ut med det och tiger och tänker att jag vill inte göra mig obekväm. Men nästa gång är det kanske någonting mer som händer. Och så krymper det här handlingsutrymmet man från början. Ja, det är som den där dikten om nazisterna. Ja, nej, men, först så kom de efter. Ja. Det är all anledning att vara sin utbildning och sitt uppdrag trogen i att ifrågasätta och tänka kritiskt också när det gäller det här. Mm. Det är liksom en effekt jag skulle vilja se av boken, men också att vi faktiskt får en lite mer vettig diskussion, en öppen diskussion om genus och om vad skillnaden kan vara mellan ett jämställdhetsarbete och den formen av genusaktivism, om man kallar det, som vi beskriver i boken. Och var gränserna däremellan går. Och hur mycket politiken
ska ingripa i forskningens riktning och vad man lägger krutet på och vilka frågor som får ställas. För det är klart att man kan säga så här, men det står ju inte någonstans att ni är tvingade att ha ett genusperspektiv. Det står ju bara att det är när det är tillämpligt i direktiven till forskningsråden. Nej, men det har utan tvekan någon slags styrande effekt ändå i att man från så många håll visar att det vi efterfrågar och det som är så att säga det viktiga just nu är att det finns ett genusperspektiv. Men det, där, det du beskriver där, det är en så försåtlig härskarteknik som förekommer på så många håll. Där folk säger att det finns ingen åsiktskorridor här. Det står dig fritt att säga precis vad du vill. Men subtexten är, men du får ju ta konsekvenserna av att säger du vissa saker så kommer vissa saker inte längre att vara möjliga för dig. Nej. Och det där är ju den här, som vi var inne på, den här kulturen, att folk blir rädda för att säga vissa saker. Och det här är någonting som återkommer hela tiden. Det här rör du vid en stor fight som präglar vår samtid. Och i allt från liksom, brottsstatistik till hur coronastrategin ser ut. Därför att det är så impopulärt att anföra ett problematiserande perspektiv. Att folk blir hejvilda. Alltså, när jag var kritisk mot coronastrategin för ett par veckor sedan, liksom, jag hade folk som ringde mig, gamla bekanta, så, mår du bra? Eller? Du verkar lite tokig nu. Du kan, alltså, så, fullständigt förnorsk. Ja, nu håller alla på att vända på en gång igen. Och då är väl, det som jag uppfattar det du säger, att det här, den här omvändningen får inte hända för sent. Så att de akademiska institutionerna har hunnit ta irreparabel skada. Ja, jag tänker också för medborgare som inte alls är vid ett lärosäte och som inte bedriver någon forskning eller har något intresse direkt i detta. Men som i sitt liv, i sitt dagliga, det man behöver sjukvård, man anmäler ett brott till polisen, man har barn i skolan eller vad det än kan vara, kommer... behöver för det första ha en akademisk verksamhet som levererar i forskning mot de samhällsproblem vi har, mot de utmaningar vi står inför och inte i relation till någonting politiken har bestämt så att säga, utan utifrån det vi ser i samhället vi behöver beforska. Det behöver den enskilda medborgaren. Jag vill ha så att säga, där kan jag tänka mig att det finns ett engagemang också. Precis på samma sätt som den enskilda medborgaren vill när man kommer i kontakt med polisen eller skolan eller en myndighet inte vill få en lektion i genusvetenskap utan vill bli bemött och behandlad på det, med den oväld man kan kräva av en myndighet och inte med någon som har satt på sig normkritiska genusglasögon och ska anlägga maktanalys. Det tycker jag var en ljuvlig slutplädering. Det är ett riktigt brandtal, Anna-Karin. Jag tänkte så här, vår lilla samtalstund börjar gå lite grann mot sin slut. Vi har lite champagne kvar som vi ska dricka också. Men jag tänkte så här, om vi säger så här, där har du kameran. Vi har en massa unga människor som läser på universitet, som tittar nu. Vad vill du säga till dem? Oj. Att inte alltid välja det lätta utan välja det svåra. Och det innebär till exempel att försöka komplicera också de resonemang som läraren serverar eller föreläsningslistan bjuder. Och vi har ju i vår studie också en massa exempel på studenter som faktiskt efterfrågar andra slags litteraturlistor än de som är könsbalanserade och som vill läsa riktiga klassiska verk och få del av historien. Ja, den här även, Judith Butler-grejen var ju precis. Norskig, inte faktiskt. Den genuscertifierade historien utan den verkliga litteraturhistorien eller filosofiska historien eller vilken del den nu vara månde. Och man kan tänka sig att man kan bedriva studentopinion också på så vis faktiskt. Att vara en motkraft mot en utbildning som kanske är alltför endimensionell. Det tycker jag skulle vara underbart. Och det skulle vara en kraft som vi behöver. Anna-Karin,
Det har varit ett jätteintressant samtal. Tycker jag med. Det skulle vara ändå längre och vi kommer fortsätta. Mina damer och herrar, det här är alltså Genusdoktrinen. Det är en mycket intressant bok. Jag hoppas att många av er kommer att läsa den. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack själv. Och nu tycker jag vi tar en avslutningsskål champagne. Mm. Så trevligt att ha dig här. Och till er som tittar där hemma. Jag återkommer i sommar med några fler försiktiga, trevande coronasändningar innan vi förhoppningsvis rullar igång en fullskalig höstsäsong. Tack för att ni har tittat. Hej då!